5, 4, 3, 2, 1. Nu kommer jag! Jag och Wednesday håller precis på och leker kurragömma. Och jag ska försöka hitta henne den här gången. Under sängen. Nej, inte där. Vänta. Kanske under Wednesdays säng. Vänta. Under den här sängen kanske. Det är så himla roligt att vara i Wednesdays hus. Det är lite läskigt dock. Men jag kommer över det mesta. Vänta. Vänta, jag fick något i ögat. Hoppas det inte var den här spindeln som ni ser här. Vänta, vadå? Fick jag spindelbajs i ögat eller? Oh my god, jag vill inte bli blind nu. Mina vänner, var kan hon vara någonstans? Vänta, vi går ner på nedervåningen. Oh, Wednesday! Jag tror du är hittad i alla fall. Kom igen, kom ut därifrån. Okej, alltså hur vågar du ligga i den där kistan? Det är superläskigt ju. Vadå, ska jag testa det? Ska jag seriöst testa? Jag vet inte, men okej, Wednesday. Sov. Hur ser den ut inuti ens? Jag har ingen aning! Nu är min tur att gömma mig, jag vet. Okej, men stå och räkna nu då. Så ska jag försöka gömma mig på någon bra ställe. Var ska vi gå någonstans och gömma oss? Hej, upp. Vi kanske ska gömma oss här nere. Vi ska se. Det finns inte så mycket bra ställen att gömma sig på, men i poolen kanske, i poolen. Åh nej, tänk om det finns hajar här. Du skulle ju inte förvåna mig. Men vänta, om vi gömmer oss under den här. Åh nej, de flyttar på sig hela tiden. Åh ja, vi gömmer oss här i poolen så kanske inte Wednesday hittar oss. Vänta, nu kommer hon. Alltså, hur kan hon hitta mig direkt? Okej. Vad tysta nu, vad tysta nu. Vad tråkigt Wednesday att du hittade mig direkt. Det var inget roligt alls. Vad ska vi göra nu? Vad ska vi göra nu? Göra stenkrossgratäng hade varit kul. Vet inte riktigt om jag hade tyckt det varit så kul, men visst, vi kan laga lite mat Wednesday. Vad är det vi ska laga för någonting? Jag vill nog tyvärr inte ha den där stenkrossgratängen, men någonting annat. Vi har ju ett fullt fungerande kök här. Vi kan laga mat åt varandra. Ja, det var en bra idé. Jag har så mycket bra recept att dela med mig av som är så himla bra. Min favoritkladdkaka. Det ska bli så gott och roligt att få göra det här med Wednesday. Mina vänner, min första grej som jag tänkte jag skulle ge Wednesday. Det är mjukglass med jordgubbssmak. Det är så himla gott tycker jag. Hej Wednesday, här får du. Här får du av mig. Blä, vad är det där? Wednesday, det är världens godaste glass. Jag lovar, ät den och du kommer på så mycket bättre. Ja, visst var det god? Visst var det god? Jag måste nog spy. What? Wednesday, vadå? Är hon seriös eller? Man kan inte spy ut av en sån där god sak. Mina vänner, jag tycker Wednesday är lite undlig. Hon tycker inte om samma sak som mig. Ja, nu är det hennes tur att göra någonting som hon tycker är gott till mig. Jag börjar bli så himla hungrig nu och jag undrar vad Wednesday ska hitta på för någonting. Oh! Vad är det här för någonting Wednesday? Det ser lite slimig ut. Det är spökfisar! What? Wednesday, spökfisar som en kaka. Nej, alltså nej, det går inte. Det äter man ju inte ens. Wednesday, det här kan man inte äta. Det här går inte. Det är jättegott, prova. Nej, mina vänner. Ska man verkligen prova det här? Wednesday, jag tror inte jag klarar det här. Nej, det är nog jag som får gå på toa härnäst. Jag kommer tillbaka strax. Så, mycket bättre. Eller, ja. Jag mår lite illa, både av de där spökfisarna och utav hur toaletten ser ut här. Vi behöver göra någonting åt det här stället. Som sagt var, ni ger mig jättemycket bra tips vad vi borde göra åt det här stället. Men det får bli en annan video. Du Wednesday, jag ger upp. Det verkar inte som att vi gillar varandras typ av smaker. Ska inte vi åka ut och äta någonting som du tycker om och jag tycker om?
håller med. Ja, vad bra. Vi tar bilen. Så har vi den där dryga bilen. Kan vi inte hitta en mindre bil att köra i? Vi drar ut till bilen i alla fall och hittar riktig mat att äta. Så Wednesday, vad rekommenderar du att vi ska åka någonstans då? Pizzerian, de har den bästa fladdermuspizzan. Fladdermuspizza. Verkligen. Ja, vi drar i alla fall ner till staden. Den här kartan i Bloxburg är helt annorlunda. Jag hittar inte alls ner till stan. Äntligen, efter många varv så är vi äntligen här. Och alltså, det är så bräk i den här bilen. Wednesday, kan vi inte hitta någon lite smidigare bil som vi kan använda? Hon struntar hit. Då ska vi se, du sa fladdermuspizza. Men jag går på en klassisk margarita, tror jag. Ursäkta damen. Varför är det alltid så mycket folk som trängs här? Alltså det är ingen som vill ta min beställning. Nej. Wednesday, alltså ingen ville ta min beställning alls. Fick du mat? Det här pizzerian, jag lovar, det är något skumt här. Jag får inte beställa mat. Men däremot fanns det ju den där fladdermuspizzan till Wednesday. Om jag beställer fladdermuspizza då? Då gick det minsann. Wednesday, vad är det för konstigt ställe det här är egentligen? Det är inte vanliga pizzerian i Bloxburg. Haha, nej jag vet. Wow, kolla, det har blivit så kallt ute så att man kan åka skridskor. Wednesday, vadå? Gillade du inte de där rosa skridskorna du fick? Okej, jag fattar. Wednesday, det funkar väl ändå de där beige i alla fall. Ni vet väl att Wednesday blir lite allergisk mot färg. Vilket hon absolut måste lära sig. Om hon ska vara kompis med mig måste hon lära sig att färg är kul. Och färg är fint dessutom. Wednesday, du skulle behöva lite mer färg i ditt liv. Jag tycker faktiskt det. Åh, vad härligt med is! Har ni hunnit åkt någon pulka, åkt skidor eller kanske skridskor i vinter? Skriv det i kommentarsfältet! Woho! Okej, vi tar och spinnar. Oh, snick Wednesday! Jag ska in nu och göra snorte, vill du ha? Nej Wednesday, du kan behålla det där snortet för dig själv. Ja, jag kommer in strax! Snorte? Fattar ni vad äckligt? Nej mina vänner, det börjar bli så kallt nu. Jag tror vi faktiskt går in. Wednesday, stänger den dörren. Tycker ni inte att det är kallt ute? Tjena Wednesday, hur är läget? Du borde testa, vadå? Är det där snortet eller du snackar om? Nej. Det är ingen typ för mig, kan jag lova dig. Förresten, jag har funderat på det här Wednesday. Vem är den här gubben som sitter här vid stolen? Det är min farfars farfar. Han är ett spöke nu. Wow! Oh, nej, det här huset blir bara värre och värre. Hur ska man få ut ett spöke ur ett hus? Visst, det är ju Wednesdays farfar var det va? Det kanske är taskigt att få ut honom i huset. Men det är ju skitläskigt ju. Hörrni, i nästa video tänker vi absolut att vi måste renovera det här huset. Då kanske vi får ut det här spöket. Då kanske det inte trivs att bo här längre i det här huset. Vi behöver renovera, få bort det här gamla spindelnätet och allting. Ha det så himla bra, så syns vi i nästa video. Hej då!